Månskenssonaten. Första satsen ur Månskenssonaten av Beethoven. Ett av de mest kända stycken som någonsin har skrivits i musikhistorien. Jag tänkte, istället för att tala om musikaliska ting och såna här saker som egentligen hör hemma i universitetet, så tänkte jag bara läsa för er någonting här. Det är ett testamente. Beethoven skrev sitt testamente i en förstad till Wien som heter Heiligenstadt. Han skrev sitt testamente 25 år innan han dog. Och varför gjorde han det? Ja, det kommer ni att höra här. Till mina bröder Carl och Johann Beethoven. O, ni människor som anser och förklarar mig för hetsk, egensinnig eller folkskygg. Hur orätt gör ni mig icke? Ni känner inte den hemliga orsaken till det som ser så ut för er. Mitt hjärta och mitt sinne voro från barndomen stämda för välvilja. Därtill var jag städse redo att uträtta något stort. Men besinna att jag sedan 6 år tillbaka lider av en obotlig sjukdom, förvärrad av oskickliga läkare. Från år till år bedragen i mitt hopp att bli bättre. Slutligen tvungen att räkna med ett varaktigt ont, vars läkande kanske dröjer eller är helt omöjligt. Född med ett eldigt och livligt temperament, mottaglig för sällskapslivets förströelser, måste jag tidigt isolera mig och i ensamhet tillbringa mitt liv. Att redan vid 28 år vara tvungen att resignera, det är inte lätt. Och för en konstnär svårare än för någon annan. Gud, om du skådar ner i mitt innersta, du känner det och vet att människokärlek och vilja att göra rätt bor där. Ni, mina bröder, så snart jag är död, och om professor Schmidt lever, så bed honom om mina vägnar att han redogör för min sjukdom och bifoga till min sjukdomshistoria detta här skrivna blad. Så att världen åtminstone efter min död så mycket som möjligt blir försonad med mig. Samtidigt förklarar jag er härmed båda för arvingar till min lilla förmögenhet. Om man kan kalla det så. Dela den redligt och hjälp och ha fördrag med varandra. Det ni gjort mot mig, det är, det vet ni, för länge sedan förlåtet. Med glädje går jag mot döden. Kom när du vill, jag går dig modigt till mötes. Farväl och glöm mig icke helt. När jag är död. Jag har icke förtjänat det. Ty jag har ofta tänkt på er. Och velat göra er lyckliga. Var det. Ludwig van Beethoven. Alltså en man. En ung man. Han var 34 år gammal när han skrev det här. Som blev stor. Berömd, aktad på grund av sin, eller tack vare sin musik. Och han märker att han håller på att förlora hörseln. Det är inte lätt. Tänk om en Björn Borg till exempel. Om man plötsligt skulle råka ut för en olycka och förlora ett ben eller en arm. Efter det här testamentet så
levde Beethoven i, vad blir det, 23 år till. Men det var mycket, mycket svåra år. Till sist hörde han absolut ingenting. Det berättas och det har skrivits om att han dirigerade en konsert inför en stor orkester. Och hörde inte ett skvatt. Han var ju stendöd. Ja, som sagt. Lätt var det inte för honom. Det här Månskenssonaten, första satsen ur den som jag kommer att spela nu. Det är inte Beethoven som kallade den för Månskenssonaten. Det är eftervärlden som gjorde det under nästan 200 år sedan den har skrivits. Och varför inte kalla den för Månskenssonaten? Luta er nu tillbaka i stolen. Om det är månsken ute, titta ut på himlen. Där går moln som ibland skymmer månen. Eller också slut ögonen och bara fantisera lite. Det står ju i noterna att det här är en sonat som en fantasi.